Det här börjar bli intressant, Ben. Reggie! Jag sket i byxan! Vad fan är det? Kom så tittar vi efter. Hit it, sisters. Soinks! Det är häxorna! Ta det lugnt, killar. Det är bara häxtjejerna. Jag kommer förtrolla dig. Du ska göra allt för mig. Blanda runt här i min lilla skål. Säger ett ord och jag når mitt mål. Jag är en häxtjej och jag tänker förtrolla dig. Jag tänker förtrolla dig. Jag är en häxtjej och jag tänker förtrolla dig. Trolla dig. Dimman tjocknar, du känner skräcken. Du blir hyr när jag ger ett tecken. Du vaknar upp en ödslig natt. Du saknar mig vid midnatt. Jag är en häxtjej och jag tänker förtrolla dig. Tänker förtrolla dig. Jag är en häxtjej och jag tänker förtrolla dig. Oh yeah! Med mitt gift du tappar styrka. Då är jag den som du dyrkar. Om din tillgivenhet slocknar, då gör jag dig till min docka. Jag är en häxtjej och jag tänker förtrolla dig. Tänker förtrolla dig. Jag är en häxtjej och jag tänker förtrolla dig. Vi kommer att förtrolla dig. Tack. Vad är ni här? Konserterna imorgon. Ej, vänta. Är inte du Ben Ravencroft? Hur så? Ni tänker väl inte byta vad gäller? Coolt. Jag har alltid velat träffa dig. Du är typ en av oss. Hej! Hej Sam! Vilket skådespeleri, miss. Thorn, det är Dusk och det här är Luna. Vi är Ecogoths. Ecogoths? Vad fan glor ni på? Wow, alla de där explosionerna i slutet var heta. Eller hur, Velma? Ja, väldigt heta. Så, var kommer ni tjejer ifrån? Konga. Men vi kommer inte vara här länge. Vi släpper snart en ny CD. Det var dödskul att träffa dig. Ja, det var det. Ring mig, you Asian fuck.